ner. Är ni med? Rakt. Rakt och ner. Är ni med? Det är sant att meditera i rörelse. Och stärka kroppen. Sinnet. Ju mer i balans. Och det behöver ju då. I all den stressen som vi exponeras för så är det ett sätt att få den där nödvändiga både avslappningen och påfyllnad av energi. Titta bara på att gå åt sidan här. Är du med? Alltså man får en inre balans, kan man säga. Eftersom jag pluggar så använder jag träningen som avkoppling. Det funkar den alldeles. Den rensar skallen totalt. Och jag blir så sjukt uttråkad på gym. Det här blir aldrig tråkigt. Det händer alltid något nytt. Alltid något nytt man kan träna på. Snurrar det på varv.